på alltså Ljungheden. Det låter kanske inte så upphetsande, men i fjol var det verkligen mycket hetsigt där. Amerikanen Sam Ermolenko är en av världens bästa förare. Han vann lag-VM för USA i fjol och i år satsar han på att vinna VM individuellt. I England leder han poängligan. Han har gjort så hela säsongen. Han är en hård förare. På gränsen till aggressiv. Alltid sevärd. Och det är mycket prestige med i bilden när han möter Per Jonsson i Getingarna. I fjol blev det slagsmål sedan de kört ihop här i Västervik. Per Jonsson, VM-tvåa i fjol, ser fram mot att möta Ermolenko ikväll, som han tycker kör oschysst ibland. Ja, man kör väl lite grann över sin förmåga emellanåt då, liksom när han ser att han inte liksom kan nå en, eller om gör, då kan han göra lite dumma grejer som man liksom inte, man kan börja fundera ibland vad han håller på med riktigt. Ni möts redan i andra heatet, det är ditt första heat och hans första också. Har det någon betydelse? Nej, jag får börja med att tvåla till honom ordentligt i första heatet. I andra heatet, Sam Ermolenko i röd hjälm på bana 2 mot Per Jonsson i gul på innerbana. Ett prestigemöte. Och Per Jonsson tar starten. Före Ermolenko i röd som hänger på. Bakhjulet på Per in i andra svängen prövar Ermolenko innerspår men kommer inte i kapp där. Kör på bakhjulet i jakten på Per med ett varv kvar fortfarande. Per Jonsson i ledning som han har drygat ut. Och han kör ohotat mot seger tack vare sin fina teknik här. Ermolenko får aldrig kontakt. 4-2 för getingarna i det här heatet. Och vi går till heat nummer 6. Det står 16-14 till getingarna. Per Jonsson igen i gul på innern. Mot röd förare bredvid honom. Jörgen Johansson för Västervik. Här tar starten. Jörgen Johansson hakar på utsidan. Per Jonsson i gul ledning och Jörgen Johansson prövar ett innerspår och går förbi. Jörgen Johansson, alltså lagkaptenen för Västervik, upp förbi Per Jonsson. Mycket, mycket överraskande. Per prövar ett innerspår och är förbi, uppe åtminstone. Nej, kommer inte förbi. Jörgen Johansson håller ledningen fortfarande. Jörgen Johansson som kör för Pool i England men inte har några internationella meriter direkt är på väg att slå Per Jonsson. I så fall kommer det att betyda 4-2 för Västervik och utjämning i poäng totalt. Sista svängen och Jörgen Johansson slår Per Jonsson som försöker en rökare men det lyckas inte. 4-2 för Västervik, 18 lika efter ett av kvällens bästa hit. Kvällens sista ordinarie hit. Västervik leder med 8 poäng, kanske på väg mot seger. Per Jonsson i gul huva på innebanan tar starten före rödförare Sam Ermolenko. Prestigemöte igen alltså. Per Jonsson före Ermolenko. Och Per Jonsson skärper sig när han kör mot Ermolenko. Han kör inte fullt för övrigt, men mot Ermolenko ville han vinna. Hittet slutar 3-3. Västervik leder med 4 poäng med sista hitet kvar. Nu måste getingarna vinna 5-1, annars vinner Västervik. Jörgen Johansson tar ledningen för Västervik och Per Jonsson i gul hjälm går förbi där, upp i ledningen. Jörgen Johansson tvåa och där får blå förare Sam Ermolenko stoppsladd och är sist. Per Jonsson tar ledningen alltså, men det måste bli 5-1. Det står 4-2 i det här läget för getingarna. Den andra platsen som Jörgen Johansson håller där kan bli helt avgörande. Greg Hancock i vit pressar honom för att få till stånd en 5-1. Men han måste i kapp och förbi i det här helt avgörande hitet. Per Jonsson leder före Jörgen Johansson och Bill Hancock på tredje plats och så blir det 4-2 till getingarna. Men totalt betyder det att Västervik vinner med 46-44. Det var Västerviks första seger för säsongen och den kom mycket tack vare lagkaptenen Jörgen Johansson. Den femte omgången av elitserien. Bysarna Indianerna 48-42. Rospiggarnas Smedna tvärtom, alltså 42-48. Och Västervik Getingarna då 46-44. Samt Örnarna Vetlanda 55-35.
Regerande mästarna Örnarna från Mariestad leder nu på 9 poäng för Bysarna som en ny tvåa, 8. Och observera då att genom den här segern gick Västervik ifrån sina 0 poäng och jumboplatsen och överlät denna åt Rospiggarna.